PR-duon Hanna Widell och Amanda Schulman ska göra en dramaserie och söker nu en ung tjej för huvudrollen. På lördag var det dags för audition och kön blev som ni ser galet lång. Ja, här är Hanna och Amandas egna bilder från dagen. Nej men alltså, jag kunde aldrig förstå i alla fall att det skulle komma så här mycket folk. Nej, alltså det är klart man kan förstå, för det finns ju inte så många roller att söka för tjejer i den åldern. Men att det skulle få sånt här genomslag, det är så drömmigt så att det inte är klokt. Och detta kaos. Men vi, nu, kaoset är under kontroll. Ja. Gud, ja. Och människor är här och har fått söka och har fått fylla i och alltihopa. Men det som ska ske nu, för nu har ju liksom den stora kaoset varit, det är att de jättemånga hundra tjejerna som är där ute, de ska snart få veta vilka som har gått vidare. Och då ska få göra den längre castingen. Och det är den vi ska titta på i den här månaden här bakom. Så otroligt spännande.